När man har en klar utelik fanfar som inte alls är kort, ja det vet man strax att det blivit dags för en jäkla massa sport. Ja det blir fotboll, hockey, curling, bandy, golf och stav och häck. Bara sport, bara sport, bara massor utan sport. Ja det är bollar, klubbar, häckar, puckar, släggar, slut och straff. De berättar hur det går och står och görs och känns, bränns och känns och spänns och vänds, sparkas och bökas och stångas och stökas och kämpas om varandra står på en gång. Det är lobbar och driver och stötar och nickar och servar och nät och ut. Och överallt så springer de och kämpar de och kämpar de och hoppar de och hoppar de och stoppar de och stoppar de och tappar de och tappar de och tappar de och tappar de och hit och dit med flit och sen sätter de dit en pärla, sen sätter de sig i gräset, sen sätter de dit fantastiskt rekord. Bollen till pucken och pucken till klubba och klubba till icing, icing till isen och isen till hästen och hästen till råttan och råttan på repet och repet på grisen och grisen gör en strut. Hej! Och så är vi nu till en intervju med en tjej som har tagit medalj. Och det känns väl bra? Det är det, jag. Här är nästa sportbatalj. Ja, det är skallar och kroppen, hästar och kuskar och trav och liniment. Bara sport, bara sport, bara massor utav sport. Ja, det är resultat som har blivit plakat och tabell med kommentar. Det är maraton, det är badminton, det är jättemycket kvar. Ja, det är rally och kul och skridskor och salka och till och med dubbellot. Bara sport, bara sport, bara massor utan sport. Ja, det är träning och tävling och sorg och förtvivlan och ramla och missa en port. De berättar hur det var och är och hur och när och blir och blev och om det blir och varför och därför och utför och nerför. Ja, varje liten fråga får ett svar och alla krigar och svettas och fights och dödar och hatar, ramlar och slåss. Och överallt så snackar de och snackar de och pratar de och pratar de och tackar de och tackar de och hatar de och hatar de och backar de och backar de och tjatar de och tjatar de och hit och dit med flit och sen sätter de dit en strut. Sen hör man publiken tjut. Sen kastar man radion ut. Labbarabbaram! Till slut. Labbam!